Hej hej! Hej hej! Nu har vi anlänt till Hymes Center i Kärra, Tågene, strax norr om Göteborg, där mot motorvägen mot Kungälv då. Och det här kommer nog vara det sista stället vi besöker. Och sen får vi ett par dagar på oss att fundera vad vi ska göra. Så att det är bråda tider nu. Det är bråttom. Det är deadline på alla nybyggnationer alldeles strax. Ja, annars får man vänta till 2024. Det har inte vi lust att göra. Nej. Annars får man köpa begagnat. Och det har inte heller lust att göra. Nu går vi in här. Ja, häng med. Nu går vi in här till Hymes Center i Tågene. Ja, det första vi ser här inne är en sån här blå plåtis där med Mercedes chassi då. Den ska vi titta på. Den ser väldigt kort ut i alla fall. Kanske för liten. Kolla på den här blåa Hymen här, Free S600 Blue Evolution. Den har Mercedes-Benz i den. 2022 är detta fabriksny. Priset är 1 300 med den utrustning som finns på bilden här då. Den är 5,93 lång är den. Jag går in i den. Ja, det var gott om golvytor för att få en plåtis faktiskt här och lätt att kliva fram här och köra då. Det här var det lite väl litet bord för att arbeta då. Så man vet inte. Det är klart det är en plåtis. Köket ligger här så på alla andra plåtisar så dörr här. Sen har de faktiskt en steg upp här och de har ett tak här. Om man är mer än 2 personer. Men då är det sommarbil då. Här har du för 2 personer då. Vad kan det vara brett här kanske? 1,40 kanske? 1,30? Rätt. Här inne sover man inte på vintern i alla fall kan jag säga med en gång. Tvärgående säng då ja. Så att den som ligger längst bak får ju kliva över då och det är inte bra. 2 pyttesmå skåp på den sidan och 2 pyttesmå skåp på den sidan. Jag ska kolla på toaletten också. Ja, fast stora folk. Ja, det var inte mycket här i toaletten och förvaring. 2 små hyllor bara. 2 handdukstork. Ett litet fönster. Duschen ligger där ja. Litet handfat. Och en liten hylla här med också. Lite sån här band här man kan hänga grejer i då. Duschdraperi. Så dusch och toalett är kombinerat och ingenting i trä här inne utan det är duschväggar om man säger så. Så att här blir ingenting rötet förhoppningsvis. Ja. Kyl och frys är jättelite till det. Nu satte han på den också, stäng av den kanske. Han satte på strömmen här, den ska titta på den så gick kylskåpet igång också. Förvaringen här bak då och det var inte heller så mycket egentligen. Lite lådor där och 2 lådor där och en där och så där har vi gasolen då. Lite mycket förvaring man kan ha med sig här. Bord och stolar och lite boklossar och elsladd och sladdbindar så det ser fullt. Så vill man cykla med sig får man skaffa cykelställ då. Ja, den var liten och fin faktiskt men den var lite väl lite faktiskt, det var den. Vi kan kolla vidare. Ja, nu är vi inne i en Hymer Tramp 680. S680. Det var över 7 meter lång i alla fall, nästan lika lång som våran idag, 7,39 så den är lite väl i längsta laget. Men det var gott om plats. Elsoffa det vill vi inte ha, det behöver inte vi. Vi har elsoffa idag. Vi har ingenting på den, ingen som sitter där ändå på den sidan. Det var bra med golvytor här. 4 krokar på väggen. Där för kläderna. Allepanna. Nej, jag tror man var det. Ser jag nu. Ja, kyl och frys. Långt och smalt. Här är frysen. Ja, hyfsat stor ändå. Ja, de har flyttat om här i hallen så att de har ingen ström i bilarna tyvärr. Så att vi kan inte tända lamporna. Och lite nackdel.
Ja, duschen var ju rejäl. Ja, 2 höga sängar. Men lite skåp här bak tycker jag det var. Det borde faktiskt varit ett skåp till här då, men då hamnade jag kanske i fönstret här. Det var ett skåp på varje sida har de här. Så det är bara en hylla där uppe då. Det var lite förvaring här uppe i skåpen. Det var det kan man säga. Annars var den fin den här bilen. Toaletten. Tre hyllor i skåpet. Räcker gott och väl. 2 små hyllor där. Handfat. Och en vridbar toalett som vi har nu idag. Och en halvkroppsspegel på dörren till toaletten på insidan. Och här var det en kant. Det gillar inte jag alls. Den kanten här. Nu fick jag på blixten också. Det här är faktiskt lampor. Som man drar ut. USB-laddare där. Sen hylla här fram och en lampa på den sidan med. Böjbar lampa. På något sätt. Ja, det var faktiskt fin den här bilen var den. Det var också fin. Ja. En 418 900 fortfarande för våran budget då. Det är den. Men det är lika som våra vi har idag så det är inte den är för stor. Det är för stor egentligen för oss. Den är något att ha kanske. Fina färger då. Eller? Mm. Men det är så lång, det var inte så lång heller. Hymer BMCT 580. Är den 580 lång då eller? Nej, det måste vara längre. Den är så mycket som 699. Under 7 meter. 699 var väl den också? Ja, 689 var den. Krause vi kollar på. Okej. Och piloten var 6 och 36. 2022. Den är alltså 2 årsmodeller gammal om man säger så. Det är 2024 som kommer ut nu. Priset är faktiskt under våran budget. Vi har 1,8 som budget då. 1 795 200. Den här bilen har extra utrustning, Gunita. Lyssna. För 430 200 extra utrustning. Oh, ja. Ja, det orkar inte rabbla upp en jädra massa här alltså. Men jag vill kolla på det i alla fall. Vi går in här i Hymer BMCT 580. 1, 2, 3 trappsteg upp. Ja, enda nackdelen var det var elsoffan. Och helst haft en 2-soffa bara. 2 där och så förra. Du, kolla vad läcker. Kolla. De har även det här lårskyddet där. Titta, denna. Här. Den har de. Hon sitter bekvämt med benen. Ja, vad fin den är. Ja, det var fin ja. Och ingen taksäng som inte vi behöver. Istället har de 2 stora fönster där. Ett stort där och ett stort där. Bra ljusinsläpp. Fan. 1,8 miljoner detta. Ska vi kolla på den här eller? Det gör vi. Vi haffar en försäljare sen och babblar lite gör vi. Det var faktiskt jätteläcker och det var faktiskt över en halv meter kortare våran idag. Och den har samma stuk som en plåtis egentligen. Den är 20 cm bredare än plåtis. Ungefär. Nej, 30 var den här. Det var 2,30 bred var det va? 3 spis och luckor där. Kolla vilken snyggare Det har kylskåp var rejält också. lådor det var. Ja, kylskåp och frys var rejält också där. Jädra. Här finns plats med hur som helst. Och tyst. På toaletten med. Och den var rejäl. Fast stoa där. Så har man en. Har man draperi. Här har man sån här grej man drar ut då. Då väckte den här trägrejen där ute bara. Ja. Tulen vänt. Ingår den här. Det är någon takfläkt då. Det är hemskt AC ju. Då får man AC i sovrummet då. Här får man AC då.
Det enda nackdelen med den här bilen var egentligen att det var en 2022 årsmodell. Det kollar man sen på när man har inbyte på den någon gång i framtiden. Om vi köper en bil idag, en Pilot eller en Knaus, så får man 2024. Madrasserna var riktigt tjocka alltså. Det är lätt 15 cm, eller 12 cm i alla fall madrassen skulle jag tro, eller 15 kanske. Här har jag lite mer förvaring. Skåp där. Dubbla skåp bak. Så ett skåp där. Tyvärr ingen ström här inne heller. Ja, bordet var rejält stor här också att arbeta i. Det var den. Du, vi kollar närmare på den här bilen gör vi. Den har extra utrustning för 500 000, nästan 430 000. 1,8. Du, Netta, kolla. De har gardin här hela vägen. Ja, jag sa ju det. Ja, den går här i skåran hela vägen runt så här. Insynsgardin. Går halvvägs hit gör den. Och så kommer en på andra sidan här. Det är bra. Vi kollar in en Börsner Luceo ID 744 här. Så jag vet inte om det är en begagnad bil detta, för att de säljer väl inte Börsner här. Väl? Det var extra bred dörr i den axeln faktiskt, var det. Det var extra bred dörr. Gott om plats här framme. Fiat. Där sover man. Där uppe. Rejäla köksluckor. Jättebrett att gå mellan här. T-Ford. Frysen är där nere, va? Nej, frysen här uppe. Där. Det är 2 luckor hit i det, till kylskåpet. Här kan man också sova. Kolla, perfekt. Grönsockerna så. Kolla. Kan man också sova. Ja, det är en säng till det. Och kolla. Ja, just det. Då har en säng här bak. Titta, Och så har man en. Så. Ja, så finns det ett ben här som man kan ta ner. ja. Och så tvn har där. På väggen. Ja, det var smart planlösning. Man ska bo året om i en bil. Om man får någonstans att sitta. Vad säger du? Ja. Här har man bak med till förvaring också. 4 skåp. Nej, det var fin den också. Oj, lite väl lågt här. Jag slog i huvudet. Det var inte högt här. Titta. Ja, du kommer under men inte jag. Jag måste krypa in där. Så hänger man kläderna här. Så är det likadant där. Ja, det är gardinstång. Här kan man hämta kläder, ja. Ja, likadant där. Nej. Nej. Det är inga kläder på toaletten. Nej. Här är dasset då. Toaletten. Vi ska vara ordentliga. Så. Gott om förvaring. Där har du 3 hyllor. 2 krokar på väggen. 2 små hyllor där. Så trekantiga små hyllor. Stänger så man där har bara du här. hylla, spegel. Ja, så kan man stänga till sovrummet med en dörr. Eller tv-rummet. Eller tv-rummet, ja. Ja, duschen var... Ja, den är mindre än våran faktiskt. Som vi har idag. Det var ganska lite. Men det räcker ju. Man ska inte bada där, man ska duscha. Ja. Åker vattnet ut? Ja, jag undrar också det. Var fan åker vattnet ut? Jag ser ingen golvbrunn någonstans. Det får vi undersöka närmare. Där fanns en liten lucka. Där åker vattnet ner. En separat sovavdelning här. Med sängen nere. Och kan stänga dörren där. Eller om man kollar på tv här bak och så vill man inte brassa på för mycket värme, så låser man in värmen här. Så har du dusch och toalett på rätt sida av den dörren då. Eller om man vill ha det, om man pratar. Ja. Tjejk- och killavdelningen. Ja, precis. Hönorna får kackla här bak när vi gubbarna dricker bärs där framme. Här. Kan du sy inte här bak? Älskling. Ja. Det är nog ugn också. Wow. Såg inte jag först. Där. Där ja.
Vad bra. Det är bra. Nu kommer vi till det viktiga här. Vad fan kostar den här? Fanns ingen lapp eller någonting på den här. Men vi ska inte ha den. Det är nog för långt tror jag för oss. Jag tror det. Ja. Ja, det var alla på den här. Ja, vi kollar vidare. På tv-fäste här framme också så är det 2 tv-apparat. Kan man ha. Man har inte 2 tv-apparat, man har 2 fästen har man. TVn får man köpa själv. En sån etta, kolla. Med taksäng där uppe. Kan sova på Volvos parkering 15 minus. Det är väl gott att ha på sommaren. Ja, men på vintern. En Börsner med Ford Transit. Vad var det han sa? Han uppe i Börda en gång till oss. Ingen Ford på min gård. 813. 813 000 ja. Ford Transit. 223. Totalvikt 3400 kilo. 640 lastvikt, men det får alltid väga. Provväga. Längden är faktiskt bara 5,35 på den här. Då. Men vad sover de? Där uppe. De sover där uppe. Okej. Man drar ner där i sängen. Där uppe. Du drar ner sängen. Jaha. I stången där uppe. Okej. Så då full stå. Det här är renodlad sommarbil, inget annat. Och så har du köket här bak. Så kolla på det. Det var väldigt smart den här bilen på sätt och vis om man ska sommarkampa bara. Det är någon ingång från båda sidor. Ser du det? Ja. Häftigt. Och de sätena här kan man fälla ner tror jag. Ja, och där ligger dynor. Här kan 2 personer sova här. Man fäller ner den. Ja. Och sen drar man ner sängen där uppe kan 2 sova där. Vi går in och kollar lite. Madrasspaketet med då. Så man får packa ihop varje gång om man är fler än 2 då. Och det är väl madrasspaket till övervåningen tror jag det är. Det är lite bökigt kanske. Så här har du steget då till. Och här är toaletterna bak då. Det var inte någon sekretess på den toaletten precis som man sitter och skiter. Ha? Kan man vinka till folk där bak då. Hallå då, jag sitter på muggen nu. Här är rutan. Det är ganska trevligt där. Där sitter du och jag lagar frukost där. Fy fan. Nej, det var inte fräscht. Ibland har de letat ett dockhus. Kolla. Och lågt ner. Jag får fan stå på knäna här ju. Jag är så lång, jag når inte ner. Titta. Jag får stå och laga mat så här. Hej hej. Här är vi i dockhuset. Det går inte. Det borde ha varit lite högre upp. Men det går inte för fönstret kommer ju där. Ja, men annars var det faktiskt ganska läcker ändå för att ha en sommarbil. För den lilla plånboken då, och lilla 800 000 för den ändå, men ändå. Det man vill jobba lite när man ska campa. Här är kylskåpet då eller? Ja, och det får plats 1 juicepaket, 1 mjölkpaket, 1 paket korv. 1 gurka och 2 tomater. Mer får plats här inne. Det är med kameran ska visa här. Ja, det är ju lite som campingvagn. Här är kylskåpet. Den är kanske 40 cm bred, 50 hög. Ett litet frysfack här. Där får plats kanske en Skogaholmslimpa, inget mer. Där får plats mycket, lite pålägg. Smörpaket kommer inte in där, vet du. Smörpaket får man ha här då, denna hylla. Fått in ett smörpaket här, jag tror inte det. Ja, det var en annorlunda bil faktiskt. Det var faktiskt kul att titta på den här. Ta lite filmer där framme. Ja, här är en Ford. Det var en tillval eller extra utrustning för automatlåda då. Den är helt okej att köra på autobahn. Den är som en personbil. Den är inte hög den här bilen. Vi går vidare. Ja, här är Forden då. Ford Kuopa C530 Börsner 1813 och 4. Inget för oss. Här har de en Börsner också. Eliseo, The Van by Börsner. Vi öppnar här bak först. Kolla hur det ser ut. Jaha, var låst. Så. Ja, hyfsat stort garage var det där.
Det var det faktiskt. Där får man plats med 2 hopfällbara elcyklar på en plats här. Och så lastöglor, 8 stycken, 4 upp och 4 nere. Så här såg man en tvärgående säng och det var riktigt god madrass i den där. Den var rejäl. Bra med förvaring uppe. Du har 2 skåp där, 2 skåp där. Sen tror man har skåp på denna väggen också. Ser lite från detta hållet tyvärr. Markisveven fint upphängd här uppe. Öppningsbara fönster. Öppningsbara fönster bak. Det brukar myggnät. Mörkläggningsgardin. Det brukar inte vara öppningsbara fönster på en plåtis där bak. Nej, men det är det här. Ja, man brukar öppna dörren. Och båda var öppningsbara också till de här. Vi går in i den och kollar lite. Ja, den heter Börsner Eliseo C602 Active. Stort panoramafönster där uppe. Och där har man markis. Och där står frugan och henne får man med på köpet. Nej. Här har vi arbetsbänk extra som man brukar ha på alla såna här plåtisar. Och här var faktiskt bordet större. Vrider man av stolarna där så blir det nog bra. Fiat, automatlåda. Små hyllor här framme. En där och en där. 2 skåp där. TV-fäste ingår där. 2 plattor, handfat. 3 lådor här som det brukar vara standard. Högt kylskåp, stort kylskåp är det här då. Japp. Smart men avlångt. Och det är, jag tror att det är en kompressorkyl, ja. Här har vi duschen och ingen belysning i den här bilen heller tyvärr. Så jag får lite dålig ljus här. Här har du en, ja just det, du har den. Du flyttar den väggen sen duschar. Kombinerad dusch då att du flyttar väggen bara så. Med den knappen där. Så flyttar man den. Och så har du jädra vilken dusch. Den blir lite liten då. Rejäl dusch blir det här då. Mm. Så har du samma handtag till handfatet. Titta, den går in fint där då. Så stänger man. Där. Det är duschen. Vad stor den var. Ja, och så du fäster här uppe också för duschen då. Så stänger du den så bara. Så samma blandare till handfatet då. Så har du extra draperi här då till där du ska, ja, du sitter på muggen eller duschar. Så lite förvaring här, små luckor. Här är 3 hyllor. Tyvärr ingen belysning här inne. Och så har du hyllor där nere med. Och här har du faktiskt en luck eller en skiva framför så man slipper se skiten. Titta. Du har en skiva framför där slipper se skiten i garaget. Mm. Madrassen är Börsner-madrass. Det är bra madrass nu de här nu. Nej, det var ingen hylla här uppe som jag sa innan. Jag sa att det var 2 skåp på båda sidor. Det var ingen skåp där bak menar jag. Det är en hylla där bak är det. Det är det. Så här har du ett 40-lucka då. 40-40 lucka. Så det är där man sätter AC om man vill ha AC. Då kan det bli riktigt kallt i sängen om man ska sova där med AC på. Ja. Nu går vi ut härifrån. Ja, den här ska vi kolla lite mer på med försäljare där borta nu. Hymer BMC T580. Får se var vi hamnar. 1795 200. Kostar den här. Får vi 500-600 för våran så blir det 1,2 1,1 får lägga emellan då. Ja. Blir du förälskad i bilen? Ja. Den var fin där. Den är 699. Men det är priset därefter också. Ja. Den är ju i alla fall en halv miljon dyrare än Knausen är den ju. En halv miljon mycket pengar. Och så är den kanske 600-700 000 dyrare än piloten. Så vi tittar på också, så vi bärt offer på. Men det är ju en fin bil. Det är en fin bil va?
Men ja, Ja. jag har en del frågetecken bara. Ja, vi får sätta oss och fundera. Vi tar kaffe på detta, nu gör vi. Gör det väl. App. Har vi det obligatoriska som vi brukar göra. Vi tar kaffe, gör vi. Så nu har vi varit där inne och druckit kaffe. Ja. Det har vi också gjort. Den här Hymer, vad det nu hette, 580 T någonting. Den har vi begärt en offer på nu i alla fall, så att han ska höra av sig. Han kanske hör av sig redan idag eller imorgon, jag vet inte. Han ska räkna på vad vi får för våran då också där. Vi har gått igenom allting nu och då har vi fått offerta på 3 bilar då. Piloten, Knausen och den här Hymen. Hymen var fin alltså, den var jättefin och 60 cm kortare våran. Men den hade allt. Med priset därefter också. 1795. Men det är våran budgetgräns går ju där då. Så vi får se var vi hamnar. Det får ni göra.